10. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. 180, pass upp, lyft vänster, två, smal, 80. Vänster två, minus över krön, öppnar över krön, håll in, 180. Höger två, plus, till vänster fem. Till höger fyra, plus 50. Höger fyra, minus, till lyft. 180, krön, omgående, vänster 4, minus 250, vänster 4, minus 250, höger 3, plus, till vänster 3, hinks 80, höger 2, minus i vägskäl, 80, höger 4 plus till vänster 5, 60. Till höger 4, nyper något över krön, 50. Vänster 4 plus krön, 30. Höger 3 över krön, öppnar halv lång, 60. Vänster 4 plus 40. Höger 2 plus 30. Höger 2 plus 30. Vänster 5 minus, öppnar halvlång och nyper 4 minus 50. Vänster 2 plus till höger 5, vänster 2 till höger 5 minus halvlång, nyper 3 över sprätt, nyper 3. Vänster 3, höger 2, lucka 100. Vänster 5, 50. Vänster 4 plus över lite 360. Vänster 6, 80, sen vänster 3 förbi vägskäl till höger 5, vänster 3 till höger 5, 80. Vänster 5 över lyft förbi älgtorn till höger 5, minus. Vänster 4 till höger 5, upp, höger 6 över lyft, 100, höger 6. Höger 4 över lyft, 120. Vänster 4 minus, pass upp till höger 2, ner över krön, 30. Vänster 2 plus till uppen höger 1, 100, uppen höger 1. Vänster 5, pass upp till höger 3 minus, smalt. Till vänster 2 minus över krön. 100. Höger 4 plus upp till krön 40. Sen vänster 2 plus 60. Vänster 6 till höger 6, 60. Höger 4 plus sten inner. 60, vänster 3 till höger 2, minus 50. Kort vänster 5 till höger 3, 40. Krön, 50. Höger 5, minus halvlång, 60. Vänster 3, plus över krön, öppnar. Vänster 3 över krön. Ja, ja. Så vi ska hålla på 40, vägen. Vänster 2, sten ytter, vänster 2, sten ytter. Till uppen höger 1, trångt. Uppen höger 1, trångt. Höger 4, minus. Krön i vänster 3. Höger, vänster 3, höger 5, 50. Höger 2, minus, sten ytter. I vänster 2, 100. Sen höger 1, i vägskäl. Till vänster 5, minus över krön, 60. Sen höger 2. Vänster 4, plus 60. Vänster
3 minus 60. Höger 3 plus 60. Höger 5 minus 60. Vänster 2 plus över krönsten ytter. Vänster 2 plus över krönsten ytter. 60. Kort. Vänster 4 plus till höger 3. 40. Vänster 4. 100. Höger 5, 60. Vänster 6 över krön, 100. Vänster 6 över krön, pass upp, 60. Höger 3, lucka, 50. Vänster, höger 3, lucka, 50. Vänster 2, minus, öppnar över krön. Vänster 2. Jajamän, det står en bil här. Jajamän, det står en. 150. Krön i vänster 5, 80. Kort höger 4. Kort höger 4, 120. Höger 3. Nyför. Höger 4, nyför 3. Sen inner. Till vänster 3, halv lång. 50. Vänster 4, minus. Till höger 3. Vänster 4, minus till höger 3. Sen inner. Höger 3, minus. Sen inner. 30, vänster 2 plus, vänster 2 till vänster 4 plus över krön, 40, höger 3 till höger 3 till vänster 5, 60, höger 4 minus halvlång till vänster 3 förbi hus halvlång, 40, kort höger 4, oh, förlåt, vänster 3, vänster 2 vid hus. Nej, vänster 3. Kort höger 4. 30. Vänster 3 plus. 30. Höger 5 minus. Kings 150. Vänster 4 plus. Till höger 3 minus. Till. Vänster 5 över krön 180. Vänster 3 120. Vänster 320. Vänster 5 minus. 60. Pass upp, vänster 5 i krön, omgående höger 5, sten inner, krön omgående, öppnar och nyper 2, nyper 2, till vänster 2, 30, förbi mål, 40, vänster 2, vänster 2, bra. Ja. Fan, det var nära så jag blev lite rädd för att se det. Fan vad gött. Det gick jävligt bra. Ja, efter en stund så gjorde det.